Joo, 38 eller 43 i matte 2C. När Kristinas lärare meddelar klassens resultat på ett prov i matematik skriver läraren på tavlan. Maximal poäng är 40 poäng. Medelvärde 25 poäng, median 21 poäng, antal elever som deltog 29. Stina har 25 poäng på provet. Hon påstår att antalet klasskamrater som har bättre resultat på provet än hon har är lika många som antalet klasskamrater som har sämre resultat än vad hon har. Avgör om Stinas påstående är sant eller falskt. Motivera varför. Okej, vi ska se. Medelvärde 25. Hon fick 25. 29 som har deltagit. Och medianpoäng är 21. Det betyder att... vad blir det? 29 dividerar med 2. 28. 28 dividerar med 2. 14 ska det vara, 14 stycken om det är median. Och 14 också här på sidan. Så det är inte det. Det betyder att det blir mer. Om hon har fått 25 så det ska vara någonstans här. Kanske jag kan skriva här. Då det gramet kanske kan man kanske se på det. Jag vet inte hur. Här är medianen ju. Och det mindre. Och det ska vara 50 här. Hon ligger här 25. Det här är 21. 25. Hon ligger här. Och här är det 14 stycken här. 14 stycken. Och här är det ska vara 14 också. Därför det median är 21. Och hon är här. Det betyder mindre än 14. Så mindre än 14 här nu. Därför att från hit är 14. Och från dit är 14 också. Så det var falskt. Därför att, som ni ser nu, 25 är högre än 21, som ska vara i mitten.